Mr. Magic Joe Labero som gör oss den äran att återvända till Sverige med föreställningen. Ja, yeah, det ska bli jättespännande. Finns det något tema på den här föreställningen? Jag håller på med den för tillfället, så att det är klart det kommer bli. Men det är Laberos magiska värld heter det, eller Magic World. Så att det blev resor, upplevelser, nya platser, nya möjligheter. Lite kanske mer personligt som ligger rätt i tiden tror jag, och ta ner lite från det storslagna, internationella som jag gör just nu. Så att, Ja, och det har ju sin tjusning, men jag tänker att när jag ser det där fantastiska så tänker jag ur företagsperspektiv. Mm. Jädrar, vilken cirkus. Absolut. Och vad skönt det måste vara när man kan gå ner i ett litet format. Ja, men det är ju det. Ja. Och det är kul och det är lustfyllt. Det blir enklare. Va? För det, jag menar, show, business som namnet. Va? Det är många olika faktorer som ska spela in. Va? Ja, hur många personer är inblandade när du kör stora shower? Det är nu på senast kanske 100. Det blir ofta det som idag med teknik och det ska vara ljus och det ska vara ljud. Det ska vara, det beror på vad producenten vill ha liksom. Ofta är det ju, ska det vara en stor produktion med 25 dansare eller, då blir det ju större. Men vad liksom. Har du lärt dig om oss som människor under alla de här åren när du har hållit på med magi? Mycket är ju psykologi liksom, och vara intresserad och lyssna och vara lyhörd på människan. Det är ju jätteviktigt förstås. Och just att ju mer ofta intellektuella de är och utbildade, ju enklare på något sätt så frappera och underhålla dem. För de är så komplicerade. Jag hade ett nummer elektriska stolar som jag körde i alla år, tog upp två herrar på scen och så sitter så flög de upp, fick de någon stöt liksom i rumpan. Va? Och det var några professorer i Lund. Ja, men det är någon elektroanalytisk impuls som styrs via din ring och går upp. Jag har läst och studerat det i många år. Liksom. Ja, du ligger nära. Så liksom. De gör det så komplicerat. Och det är liksom back to basic. Va? Det är effekten på publiken det handlar om. Det är att underhålla liksom, och roa och förbluffa. Mm. Har du alltid ett litet trick i fickan när du är på stan? Oftast har jag väl det. Det blir ju oftast så. Liksom. Kör vi vissa trick. Liksom. Ja. Men det är lite sådär. Det är lite tjatigt. Det är jättetjatigt. Ja. Visst är det. Oftast så gör man Men kan det. Du visa något trick då? Det var på restaurang igår här. Har du något partytrick? Jag vill visa ett partytrick. Så liksom. Jag har inga partygrejer. Liksom. Men kan du köra den där bara? Ja. Om du visar ditt först nu så lovar Steff att visa sitt som han har gjort under morgonen här också. Ja, men det ser jag fram emot. Jag tänkte bara göra en liten visuell enkel grej med 52 kort här. Va? Alla är alltså olika. Ni ser ju det här på... Spelar ni kort där? Ja, det gör det. Ja, bluffstopp tycker jag. Steff, får du ta ett kort här bara? Ska jag välja? Ja, jag kan bara titta på det. Jag vill att du märker också med ditt namn på här, så bildsidan, alltså framsidan. Ja. Så skriv ganska stort på det, Steffa, så skriver du bara ditt namn. Du är ju så lurad redan nu. Va? Nej, det är inte alls. Skriv texten nu så du ser. Kom in med kameran så du ser vad han skriver där. Bra. Jag skulle skriva mitt namn. Skriv Steffo, fint, elegant och stort, okej? Så. Det blir jättebra. Nu ska vi göra lite så här. Jag kan bara ge tillbaka kortet. Du kan lägga det här. Snyggt skrivet, va? Ja. Har du skrivit stort? Du ser ja. Det? Bra. Ja. Steffos namn, kom in. Vi lägger på toppen här. Perfekt. Okej. Okay. Någonstans här. Vi ska göra lite så. Jenny, du måste ju också vara med. Vi har jobbat tillsammans ganska länge här. Hur länge har ni jobbat tillsammans? Det här är 11:e året. Wow. Ja. Du skriver 11 då till exempel. Det är bra. Så blir det personligt. På myntet? Ja. Jaha. Det kan du göra. Då blir det oanvändbart sen. Nej. Mm. Men skriv 11 så det blir bra. Okej. Okay. Jättefint. Nu gör vi så här. Vi ska bara lägga lite fint. Det var jättebra, Jenny. Ska vi slå in den lite fint här, va? 11 år tillsammans, det är ju legendariskt. Ja. Så här. Helt ofattbart. Du bara viker lite snyggt, det kan jag göra. Vi viker bara en gång till där. Mm. Perfekt. Lite mindre kanske, bara sådär. Så viker du en gång till på det hållet. Så. Bara lite så, perfekt. Lite ja, det är bra. Snygg teknik. Och en gång till där. Oj. Så har vi det samma. Sådär. Ditt mynt, du känner att myntet hela tiden är kvar. Känner du myntet där? Mm. Det är bra. Okej. Nu ska vi gå in här. Ska vi se om vi kan hitta lite grann. Här har vi det. Det är så där. Jajamensan. Okej. Steff har skrivit namnet på sitt kort. Mm. Jenny har skrivit 11 eftersom ni har jobbat 11 år tillsammans. Ska se om ni kan förenas på ett annat spännande sätt här. Oj, det där. Vad jobbigt. Jag känner redan att det här är så jobbigt. För det första så var det... Kom gärna uppifrån med kameran så ser ni exakt. Ängen åkte ner. Ja, den går ner liksom hela... Jaha. Ja. Ganska många kort ner. Oj, oj, oj. De har bränt sig ner i kortläken. Ja. Det där. Långt. Ända ner till... Där står 11. Ja. Och där står Steffo. Titta nu. Ni fann varandra efter 11 år tillsammans. Det här är magi, va?
Det här är bra alltså. Det är bra när man är en centimeter ifrån och inte fattar någonting. Det är bra. Det är jag känner mig plötsligt som den där professorn i elektrokemi eller vad det var, trots att jag inte kan någonting. Ja, det måste ju finnas en förklaring. Det är lite brännande. Det hade kunnat gå igenom det här också. Ja, men det var det var inte det eftersom du valde det andra. Där. Nej, men det är coolt. Men ja, det är fingerfärdighetsgrejen alltid, det ligger man varmt om hjärtat. Tränar du hela tiden, varje dag eller? Ja, framförallt kropp och gå på gym och hålla själv, sånt igång mycket va. Men det är fingerfärdigt kanske en timme om dagen så där. Sen blir det ofta med föreställning och men det man måste det va för att... Ja, det underlättar. Vad roligt. När har föreställningen premiär? 13 oktober. 13 oktober. Så det är ett tag till här. Och vad gör du däremellan då? Är du tillbaka i Asien då? Jag åker tillbaka. Jag har premiär 1 april på en stor show i Thailand nu faktiskt. Jag är där fram till 31 augusti, sista show. Sen kommer vi här mitten på september. Och sen här i höst, så det blir lite, jag har inte varit här på några år nu, så det blir lite en omställning att komma till Skandinavien. Det är kallt i jag känner redan igår landet här, men man, det är lite speciellt sådär, så. Men det är roligt. Hur går det med golfen? Det går ganska bra faktiskt, tack. Jag spelade för någon vecka sedan. Mm. Jag håller igång ibland. Så. Det tar tid, det är roligt, jag älskar det. Tack så mycket för att du kom hit och alldeles strax så blir det middagstips i